Hej bloggen! Först och främst innan jag startar att prata så måste jag... Jag kommer att prata så här. Så måste jag bara säga... Alltså, ignorera mitt fel sminkning, kolla. Det är typ helt fel, men ja. Skitsamma. Jag hade tänkt att prata om affärer här i Fagersta som suger bajs. Som suger bajs. Vi börjar med den största och det är Coop Extra. Där finns inte en jävla snubbe som går runt. Det finns typ ingen som jobbar där. Nu är den här i min hand igen. Nej, men det finns ingen som jobbar där och det är skitdåligt. Alltså förlåt, jag låter som en åsna, men ja. Det finns ingen som jobbar där. Och jag tycker det är skitirriterande för att en gång så fick jag faktiskt lov och gå till kassörskan och säga att hej. Hur mår du? Jag skojar. Men säga att finns det ingen som jobbar här? Och då sa hon, ja men vänta lite, jag ska bara säga till Anna-Louise. Nej men ja, och det är skitdåligt. Så ja. Ica suger också bajs för att när man ska gå och hämta paketet så här. De är skittjuriga, de flesta. Och de har typ inget tålamod. Man ska säga, jag kan inte skita på folk, ha? Säljer du inte rolig stick? Ja. Så de, vad heter det? Ica. Vad var det jag sa? Ah, så man säger, jag ska bara hämta pappret. Typ, de bara. Nej, men ja. Så buffer också. Och Peekaboo, värst av alla. De, alltså man står bara. Så här, vänta, jag ska skådespela för er. För jag är så king på det här. Excuse me. Det finns en kamera där. Nej men alltså, fett irriterande. Det finns ju en kamera, varför står de och bara Adam, du går dit. Johan, du går dit. Anna, du går dit. Och jag står här och kollar på henne. Du ska kolla på han, du ska kolla på den där. Du ska kolla på den. Man bara, stick, jag ska kolla på dig. Nej men, fett irrish. Jag tycker det är så jävla irriterande. Och sen de säger inte hej när man ska handla. Man brukar väl bara hej, typ så här skittrevlig. Så att man ska tycka om att handla där. Men de är typ bara. Det är 23:40. Det är ju typ bara de affärerna vi har här i Fagersta. Som så stora. Jo, vi har ju Lilian och Lidl. Men där brukar jag sällan gå in på. För att. Ja. Ica brukar jag gå in på för att om jag ska hämta paket. För Carbon när jag ska köpa godis. Och Coop när jag ska handla någonting. Så, jag tycker inte om att någon ska bli sur på mig, så jag brukar köpa lite från det, lite från det, lite. Nej men, de känner faktiskt igen mig, jag går dit varje dag. Bonusland där, som följ Johan. Följ Lisa, så. Följ. Fick Johan. Fick, sa jag, inte det andra ordet. Ja. Men, ja, det var det jag hade tänkt att prata om. Det är kanske taskigt att jag är dålig reklam, om man ska säga om dem, men... Vill de få bra rykte så då ska man väl behandla kunderna bra och man ska inte vara surig. Och det ska finnas mycket personal, minst typ 5 stycken. Speciellt att Coop är ju ganska stort. Så då ska det finnas. För att ibland så är man skitstressad, man vill ha någonting men man hittar inte. Ja. Så det var allting jag hade tänkt prata om. Om ni har någon video där ni också klagar som är inne i helvete när det gäller det här affär och sånt. Så kommentera bara så lovar jag att kolla på er video. För att det är kul att se att det är inte bara jag som klagar här i världen. Så hejdå alla tjejer och killar. Hejdå.